rädda om dig. Nej! Ja. Titta då, jag har börjat filma för jättelänge sedan. Ja, nu står jag res någonting. Oh. Ja. Hallå, det skulle jag fundera. Oj. Är det här för jag slut på min sötnos? Nu får Cassie kameran. Nej, det kan jag ta bort. Jag tar bort det. Vi behöver inte filma hela filmen, det ska vara en trailer. Ja. Alltså har vi lite av varje. Så vi behöver